Der også? Ja da. Den også? Ja, alt sammen skal flyttes. Soffan også? Ja, ja, alt sammen. Oi, oi, oi. Men mattene flyger ut själva. Nej, jag bara skojar. Nej, det är klart att folk i de underutvecklade länderna, det är ju människor det är med, självklart. Och det är klart att ni har sinne för humor, även om ni är lite underutvecklade. Vi tar sen. Kontoret? Du vet att det är inte gratis att flytta. Nej då. Vet du va? Man får ju betala. Ja, är du klar över det? Ja, och det är inte särskilt billigt heller. Nej. Nej. Så det är inte bara att springa till det sociala vet, och be att de betalar. Nej, men kanske du vill ha det på förskott? Nej, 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 bara du kan betala så. Jag vet ju inte hur mycket du tjänar på diskningen, vet du. Det är inte det, va? Men, ja, det vore fint. Då ska jag se, årsinkomst 304 000. Ja, det ska säkert hålla. Ja, det var bara ett spök. Ja, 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 visst. Visst. Man får skoja lite, vet du. Du förresten, har du hört den här Roald Amundsen? Du vet, han som var först på Sydpolen. Vet du varför han tycker så illa om gästarbetare? Nej. Nej, han var så förbannad på den jävla packisen, vet du. Alltså, packis, packis, ja, du vet, jag menar, det är ju bara en vits. Det är bara en vits, rolig.